Hej och välkommen till Vi tar pulsen på. En serie där vi bjuder in representanter från våra leverantörer av affärssystem och intervjuar kring dåtid, nutid och framtid. I dagens intervju har vi företaget Jeeves och som dagens gäst har vi Mikael Brodin. Tack så mycket Jonas. Välkommen. Tackar. Vi kan börja Mikael med att vi presentera vem Mikael är för de som lyssnar. Oh, vem Mikael är? Mikael har jobbat med ERP i sisådär 25 år, är ekonom och ingenjör. Har haft förmånen att få jobba med ganska många olika system över de år som har gått. Men har haft en kontakt med Jeeves egentligen av och till sedan 2001. Så det är väl en rimlig sammanfattning. Men ERP i 25 år. Mycket kring leveransfrågor och scope, kapabilitet och så vidare. Och din roll på Jeeves idag? Idag sitter jag egentligen i en ganska fri roll kring strategi, partners, alliances och ja, affärsutveckling allmänt egentligen. Jag har varit på Jeeves ett antal år. Jag har varit på Jeeves sedan 2016 och då klev jag in egentligen med huvuduppdraget att sätta vår konsultorganisation. Och jobbade med det under ett antal år. Men sen ett år tillbaka lite drygt så har jag haft en roll i ledningsgrupp. Men utan egentligen direkt ansvar för operationella delar. Om vi börjar lite grann med dåtid. För det är så vi brukar lägga upp intervjun. Lite grann dåtid, nutid och framtid. Jag själv kom i kontakt med Jeeves första gången någonstans 98-99. Och vid den tidpunkten kan vi väl säga att då var det fortfarande ett relativt ungt system på marknaden. Och jag minns inte vilken kund, men det var en upphandling. Och jag minns också att Jeeves utmärkte sig väsentligt mot de andra leverantörerna. På så sätt att det var så otroligt flexibelt jämfört med de andra systemen vid den tidpunkten. Mm. Vid en tidpunkt där man kan säga att göra revideringar på ett system, kosmetiska saker som flytta fält, dölja fält, lägga till makron som hos Jeeves tog några få minuter och hos andra tog timmar eller dagar. Det var den upplevelsen som var när jag första gången mötte Jeeves. Alltså det var någonting som radikalt var annorlunda. Det här är många år sedan. Nu har det hänt mycket sedan dess fram till idag. Ni har passerat 30 år. Ni hade en otrolig tillväxt under de första åren där 2000 och uppåt när marknaden tog till sig systemet. Och till och med har Jeeves passerat en börsvistelse. Kanske många som har glömt det idag, men Jeeves har faktiskt varit börsnoterat en gång i tiden. Fast det är många år sedan nu. Men du kan väl ge oss en liten sammanfattning utav tiden från Jeeves födelse fram till nu i korta drag och lite milstolpar. Mm. Nu kan jag säga att ja, men Jeeves föddes 92 då, så vi firade 30 år förra året. Och jag skulle nog säga att det tog ett antal år innan man fick fäste på marknaden. Lite som du beskriver att i slutet av 90-talet så var man betecknad som ung. Men rent faktiskt hade man egentligen funnits på marknaden tidigare ändå. Det grundades och startades av Assar Bolin. Som ju har gjort egentligen två system innan dess. Så han har ju skapat tre separata affärssystem. Till skillnad mot de som många gånger bygger ett och så filar man vidare på det där. Men hans uppfattning var att han lärde sig så pass mycket mellan gångerna så att det var bättre att starta på ny kula för att få den produkt man ville. Och det du tar upp kring flexibilitet, ja men det är och har varit en av Jeeves absoluta viktigaste delar. Från starten och såväl då 98 som också 2023. Så att den sitter kvar helt och hållet. Och det bygger egentligen på den grundläggande inställningen att man vill kunna anpassa sig till kundens behov. Det här kanske är än mer aktuellt idag än vad det var förut, för att förut skruvade alla i allt. Jag menar, idag ser vi ju mycket annan liksom, idé kring hur fungerar det i molnet, best practice och så vidare. Men vi tror fortsatt på flexibiliteten och egentligen det enskilda bolaget.
Sen hade man ju precis som du sa en jättefin tillväxt, mycket runt millennieskiftet. Då var ju många tvungna, eller trodde sig vara tvungna, att byta system med 2000-validering och allt vad du hörde till det för oss som var med på den tiden. Men jag skulle säga att början 2000-talet så var ju Jeeves den stora utmanaren i att vara Windows-kompatibelt. Man kunde utbyta data med Windows-plattformen, man kunde koppla direkt, man kunde kopiera till Excel och en massa såna här delar. Vilket gjorde att även ett antal år in på det att man hade förvärvat NAV och Axapta egentligen innanför Microsofts värld, så var vi mer kompatibla med Microsoft än vad deras egna system var. Där har väl de dock åkt om, kan man väl säga, med de år som man har haft innehavet. Det ger ju det att ja, men där någonstans byggdes det ju liksom den största egentligen delen. Men även om vi tittar efter 2010 så har man ju fortsatt egentligen tagit nya kunder och ny marknad och så vidare. Man har varit ganska trogen vid att huvudidén är distribuerande och producerande verksamhet. Vi har inte försökt skapa allting däremellan och allt som finns runt omkring. Utan kanske nu dessutom på senare år blivit ännu mer tydliga att det är just där vi ska vara. Då. Sen kan man ju diskutera år och så vidare hit och dit. Jag tror att det, om man tittar bakåt just nu, som de flesta liksom har i huvudet, det är att 2012 så förvärvade Battery Ventures egentligen Jeeves. Som ju fram tills dess hade varit ett helt svenskt system. Det förvärvades då egentligen av en amerikansk fond. Och det tillsattes egentligen amerikanskt management på det. Och två år senare så förvärvade man också en av sina egentligen största återförsäljare i form av InfoQ. Och två år efter det så beslöt man egentligen att stänga partnerledet och köra en direktleverans utifrån att man behövde konsolidera vissa delar och man ville se över egentligen produktkvalitet och ett antal bitar runt de frågorna. Du var ju själv med vid den tidpunkten, så som partner vill jag minnas. Absolut. Jag satt på Every vid det tillfället och var del av partnerdelen då inom Every. Så att det, jag ska väl inte sticka under stol med att ja, men det var väl till viss del mycket smärtsamt, den förändring som då liksom uppstod in i det här. Hur togs det emot av både partners och kunder? För att min upplevelse som stod på andra sidan var att det varit lite överrumplande, för det kom lite oannonserat, upplevde vi som inte var liksom inne i bolaget så. Jag tror att det kom oannonserat för de flesta som inte, om man säger, vid den tidpunkten tillhörde Battery Ventures. Partnerkanalen hade inte någon förvarning, vad jag vet i alla fall från den tid jag satt där. Utan det kom ju väldigt snabbt. Men jag tror att det var en fråga om både tvåkanalsstrategin som medförde vissa liksom utmaningar som man då hade köpt InfoQ i ett befintligt, om säger, partnernätverk. Och det här skapar ju schismer direkt kring hur hanteras då det här när man gick in direktförsäljning och de frågorna. Så att det, jag tror att det fanns ett antal olika delar som gjorde att man valde att säga att nej, men då stänger vi partnerledet och vi driver det här själva för att egentligen driva ett antal förändringsdelar och också ta givetvis en större del av affären. Nu har det svängt om lite grann, eller på något vis ni har kompletterat nu med partnerkanalen igen, men vi kommer tillbaka till det när vi blickar lite grann på nutid och framåt. Ja. Så. Men jag tänkte gå tillbaka till detta med Jeeves unika delar. Mm. Så här, går det att beskriva för en lyssnare på ett enkelt sätt, vad är det egentligen man har gjort som gör att Jeeves är så pass flexibelt? Mm. Egentligen kan man säga att det finns ett antal grundläggande delar som skapar det här. Nummer ett är egentligen att man anser att allt data tillhör kunden, även data kring uppsättning. Det vill säga konfigurering, anpassningar och så vidare. I systemet kan man anse att det del hanteras precis som en artikel. Det vill säga det går att mata in data, det lagras strukturerat och hanteras på det sättet. Det innebär också att där har man skapat en tydlig differentiering mellan vad är standardsystemet och vad är kundens anpassning eller tillägg eller förändring. För det behöver inte nödvändigtvis vara en anpassning utan det kan likväl egentligen vara design av en skärmbild. Det lagras också i databasen och så läses det här upp egentligen och presenterar den bild som då i det här fallet kunden har velat ha. Så att där finns ju den grundläggande delen i att hålla isär standardsystem och egentligen kundens delar. Ovanpå det har man också skapat en metodik för hur man skapar anpassningarna. Det vill säga istället för att gå in i standardkod
så har man en krok in i standardkoden och säger att här vill jag ha ett uttopp och där kan jag egentligen lägga in min egen kod och förändra in- eller utdata i den process jag kör. Det här ger också att när jag sen får en ny standardkod så kommer jag automatiskt kunna applicera det här. Och just uppgraderingsbarheten var ju en väldigt stor fråga, jag skulle säga i alla fall fram till 2015. När jag törs nog säga ingen annan på marknaden gjorde den typ av uppgraderingar som Jeeves kunde göra. Vi kunde investera tusentals timmar i anpassning och uppsättning och i alla fall göra en uppdatering eller uppgradering då på låt säga 100-200 timmar. Och det var vi nog ganska unika i just då. På något vis kan man tycka att det låter lite enkelt när man lyssnar på det här i efterhand. Att man lägger på ett lager ovanpå som är... man undrar varför inte andra har gjort liknande tidigare egentligen. Idag kan man väl säga att metodiken eller tankegångarna ser väl hos många andra också. Att man försöker särskilja på något vis. Men om de har apat efter eller om de har utvecklat vidare, det är svårt att säga. Men tankegångarna är detsamma. Men det låter enkelt om man hör det så här. Och det är ju själva idén att det ska vara enkelt. Det vill säga det ska vara en tekniskt bra lösning som gör att, om vi säger i slutändan, är den enkel att hantera och konsumera. Vad gäller andra apa efter och så vidare så tror jag inte man försöker kopiera Jeeves. Däremot, kundens behov är ju precis detsamma. Man vill ha ett smidigt ägande och hela tiden lyckas följa med i uppgraderingarna. Och det har nog alla idag försökt få till på olika sätt. Med lite olika, om man säger, för- och nackdelar i de modeller man har valt. Det vi kan säga från Jeeves sida är att vi har i princip samma modell idag som vi faktiskt hade för nästan 20 år sedan. Det vill säga tekniskt sett och strukturellt så håller den idé man tog fram då. Vilket jag tror är ganska ovanligt. Sen förändras en del teknikfrågor och annat. Men idén kring att behålla metadata, att generera systemet egentligen utifrån kunds inställningar och så vidare. Den håller alldeles utmärkt. Och jag tänkte just beröra det att, som vi sa, företaget har ju fyllt 30 år och applikationen har fyllt 30 år. I normala fall om man tittar på livscykeln på ett affärsdel så brukar det vara någonstans mellan 12, 13, 15, 17 år så krävs någon form av omskrivning. Så att under en period av 30, 40 år så brukar det vara typ två generationsskiften som krävs för att kunna hänga med. Och om du tittar på Jeeves idag kontra hur det såg ut under 90-talet och början på 2000-talet. Jag tror du sa det själv, men är det så pass mycket som är likt fortfarande? Eller har man också skruvat om systemet på något vis som man har gjort en generationsväxling? Eller vad skulle i så fall det teknikskiftet innebära som vi nu är på väg in med? Men när vi pratar cloud exempelvis, har det medfört förändringar? Det är ju både och. Förändringar sker ju hela tiden. Vi gör ju en utveckling som är löpande egentligen. Då. Men vi kan ändå separera det hela lite. Vi har en databas som helt och hållet bygger på Microsofts SQL Server. Vilket är att där har det ju under huven skett en massa saker via Microsofts försorg. Inte nödvändigtvis via vår. Men det är den huvudmotor vi har för vår affärslogik. Vilket är att där åker vi ju med på den utveckling som Microsoft driver egentligen i den frågan. Vad det gäller sakerna runt omkring, ja men där förändras det ju ständigt. Alltså det började ju med en klient som absolut inte såg ut som den gör idag. Och dessutom drevs den av, om vi säger, färre bitar. Vi har ju haft en vandring mellan 16-32 bitars klient och vår nuvarande desktop-klient. Där ju utvecklingen har gått framåt egentligen. Jag höll på att säga varje år, men den går ju i steg. Men förändringen sker egentligen ganska löpande. Om vi nu pratar moln så är det klart att det här är ju en jätteutmaning för oss. Vi är ju små. Vi är förvånansvärt små med tanke på hur stora vi är på marknaden. Men vi är ju på väg mot molnet också. Delvis då är det ju som så att databasen hjälper oss till viss del. Men vi har också en lösning med egentligen en hybrid överföring till molnet och de hjälp vi kan få där. Vi behöver då börja med att säga att moln för oss är Amazon. Vi har valt Amazon som partner kring moln och det är bara det molnet vi utnyttjar egentligen för de här delarna. Men det vi gör egentligen är att vi har skapat en metodik för att steg för steg kunna ta delar i den applikatoriska biten och faktiskt flytta till en molnlösning. Och det här är ju en förflyttning av, om vi ser, hur vi exekverar systemet generellt.
Det här ger att tittar vi till exempel i vårt släpp som kommer här nu nästa vecka, så kommer även våra, om vi säger så kallade klassiska on-prem-kunder, faktiskt börja nyttja ett antal molnlösningar. Lite kanske vare sig de själva vill eller ej, utifrån att trenden är att allt går mot molnet och det gör även Jeeves. Men vi har valt en strategi som inte bygger på att skriva om hela systemet och försöka göra en omdeploy. Utifrån att vi har sett ganska mycket misslyckanden kring den frågan. Om man kommer i ett läge där man tappar bort, låt säga, 20 års utveckling kring funktionella bitar och annat. Utan vi har tekniskt lyckats skapa via metadata och annat ett sätt att flytta egentligen små bitar steg för steg upp i en fullvärdig egentligen native cloud-situation. Innebär det som kund idag att man behöver inte jobba med olika klienter, utan vi har en klient för helheten? Vi har valt två klienter. En som vi kallar desktop-klient, som är om sig PC-världen då, det vill säga det du har på ditt skrivbord. Och vi har skapat en mobil klient som går idag mot både Android och iOS. De är separata, men fungerar egentligen i botten likadant. Det vill säga metadata kring hur ska den här programmet eller skärmen se ut. Det lagras i databasen och vi exponerar upp det i den klient jag använder. Det innebär att via mobilklienten till exempel så kan jag ju exponera hela systemet om jag så väljer. Man ska bara vara klar på att försöker man få in en hel tillverkningsorder på den lilla skärmen, då kanske man har en utmaning. Så man måste ju anpassa sig lite till vilken klient man vill använda för arbetsmomentet. Jag tänkte att jag ska gå tillbaka till det här med unikiteten och det här med flexibiliteten. Som jag sa, vi som var i branschen då vid 90-talets slut där upplevde som att det var stor skillnad mellan Jeeves och en del andra affärssystem, eller många andra affärssystem. Om vi tittar på hur företagen ser ut idag, är det mindre viktigt att vara flexibel idag? Knappast. Så behovet är fortfarande lika stort idag av flexibla system som det var då. Och det kanske är så att tiden har talat för er egentligen. Och jag tänker då egentligen är att företag idag som under ett par år utvecklas, det händer så mycket mer under 5 år än vad det gjorde för 5 år tidigare. Och där behovet är att kunna förändra sitt system. Det intressanta med det här med flexibiliteten är också att till viss del så kan det vara i strid kontra hur en del andra leverantörer tidigare har resonerat, att man vill inte att kunden ska göra så mycket på egen hand. Man nästan vill att kunden ska vara beroende av leverantören och leverantörstjänster och konsulttjänster. Men det som ni har valt att erbjuda är någonting som gör att kunden kan göra väldigt mycket själv eller partners. Så på något vis har väl tiden talat för er. Om vi tittar på utvecklingen i vad marknaden behöver i flexibilitet. Man kan ju säga att pendeln svänger ju alltid. Sen tror jag det är helt rätt som du säger, Jonas, att förändringstakten, ja, men den har ju bara ökat egentligen. Då kommer man till behovet av förändring. Om vi tittar bakåt så är det som så att förr då propagerade ju många system för att du ska inte ändra för det blir väldigt dyrt. Det var deras huvudanledning, för det var svårt att göra deras system. Emellan Jeeves ju valde att välkomna och säga att det är klart att du ska anpassa eller liksom förändra de delar du har behov av att anpassa, för det är systemet byggt för. Den situationen har ju vi fortfarande i vårt system, att det är byggt för att kunna anpassas och förändras över tid. Och det ger ju lite att det vi ser i vår kundkrets är ju att de som har jobbat mest aktivt med sitt system, att utveckla, att förändra i takt med deras egen affärsutveckling, det är ju de som är absolut mest nöjda med systemet. Eftersom de växer ju ihop snarare än isär. Så att flexibilitetsfrågan och idén om att alla, om vi säger bolag eller företag, är unika, den har vi kvar. Vi kommer inte släppa en tum på den delen. Det här gäller även i transiteringen upp till molnet. För att där kommer ju nu helt plötsligt nästa argument in i att ni ska inte anpassa för det här är en standardiserad molnlösning. Men var kommer då företagets konkurrenskraft in i det här då? Där har vi en molnuppsättning idag som ger att vi kan tillämpa precis samma flexibilitet som vi alltid haft i Jeeves. Men vi får lägga en del skyddsramar runt det hela, för att precis som du själv beskrev, vi kan ändra saker på ett antal minuter.
Men om vi ligger i en mållösning där vi också har ansvar för leverans och allting, då kanske vi måste sätta ett antal rutiner som gör att det där går lite långsammare. Det är inte en systemfråga, utan det är egentligen en fråga om hur säkrar vi att vi alltid har en, om man säger, väldigt bra driftsituation för kunden. Så att där gör vi nog, om vi säger, ett antal egna beslut i att nej, men det får inte behöva gå så fort att vi fixar på en minut eller två, även om det fortfarande går. Utan där jobbar vi mer aktivt med deployfönster och servicefönster och liksom den typen av hantering. Men den inneboende flexibiliteten, den finns kvar hos Jeeves, vare sig jag ligger kvar just nu on-prem eller om jag ligger i vår cloud-lösning. Det finns ju en som man brukar säga, det finns en baksida av medaljen ibland när man pratar flexibilitet. Och det kan ju vara att kunder som har verktygslådan kan också skruva sönder sitt system. Och det tror jag att jag har mött några gånger under årens lopp. Kunder som har drivit det så pass långt att de kommit till en punkt att nu börjar det bli svårt. Och det kanske ligger i sakens natur att om inte ramverket finns utan bara möjligheterna, så kanske det går för långt. Och det kanske det ni då lite grann drar åt, kan man säga, nu då i den nya kontexten framåt. Att både och. Du refererar då till kunder som tar det för långt, men vi ser ju samma sak hos andra systemleverantörer eller partners eller oss själva eller vad som. När möjligheten finns, så finns också risken att man skruvar för mycket. Det vi har gett ut till våra kunder och tidigare partners, även nu internationella partners, det är ju möjligheten att göra allt i Jeeves som vi kan göra. Det kan också en kund eller en partner eller någon annan med rätt kompetens utföra. Det vill säga, vi anser att det är delar av det man köper med systemet. Att lägga en hämsko på det där, det är ju egentligen för allas bästa, för att skruvar du för mycket, ja, men då blir det frågeställningen, får du det riktigt bra i slutändan? Då har du tillräckligt god blick för det? För att det är en sak att skruva i ett litet område, men när du har påverkan, om vi säger, både uppströms och nedströms i systemet, då är det viktigt att hålla, om vi säger, ordning på hur jag gör det här egentligen. Det andra är ju att, ja, men om vi nu har fyllt 30 år, vi har ju kunder som nästan har varit med oss hela den resan. Där finns det kunder som har valt att faktiskt i princip omimplementera Jeeves. För att man har hållit på så länge med Jeeves, utvecklat och fixat och donat. Och så har ju Jeeves utvecklats över tid och verksamhet och annat. Så att då har det funnits en direkt lönsamhet i att börja om och ta in allt som finns i standardprodukten idag och börja därifrån. Och det här är ju en oerhörd styrka att kunna göra det, eftersom alla användare kommer ju känna igen sig. Men man klarar då att återigen täta till mellan bolagets process och systemets stöd egentligen för den. Jag tänkte att vi ska röra oss fram lite grann till nutid. Mm. Det som inte alla känner till idag egentligen är ju att Jeeves är inte bara ett företag, utan Jeeves är egentligen en koncern, kan man säga. Eller ett bolag med flera applikationer och flera verksamheter i samma hatt. Kan du ge oss en sammanfattning lite grann av vad är Jeeves idag? Ja, och egentligen tror jag inte du refererar till Jeeves, utan jag tror att du refererar till Forterro. Det vill säga vårt egentligen holdingbolag då. Till början med kan vi titta på, om vi säger Jeeves i Sverige, så är det ju så att, ja, men vi har ju här två stycken produkter. Dels det vi kallar Jeeves dagligdags, eller Jeeves ERP, som då heter samma som bolaget. Men i bolaget Jeeves finns ju också en produkt som heter GARP, som är för mindre bolag. Ganska mycket fashion och varianthantering och den typen av delar som också är med oss. Men om vi tittar, om vi ser uppåt, så Battery Ventures förvärvade ju Jeeves då 2012. Men det var ju egentligen bara det första förvärvet på en ganska lång förvärvsresa som man drev under ungefär 10 år. Och förvärvade i runda slänga lika många bolag, så att vi har idag en 10-12 systerbolag med andra system. Det man hade som förvärvsidé var att man skulle förvärva inom distribuerande och tillverkande industri i Europa, men med ett väldigt starkt lokalt footprint. Det vill säga en idé om att man skulle vara stark som vi i Sverige, eller som Abbas i Tyskland, eller BPC i Polen. Men alla gör ungefär samma sak. Vi riktar oss mot samma målgrupp. Och det här ger ju att i dagsläget så är vi en koncern som omsätter någonstans runt 2 miljarder kronor mot precis den nischen i hela Europa. Den stora förändringen vi har sett på senare år är ju att för ungefär ett år sedan nu så sålde Battery Ventures sin
huvuddel i det här till Partners Group. Innan dess hade man också drivit ett strategiarbete med en ny ledning tillsatt i England med vår CEO Dean Forbes i spetsen och reviderat egentligen det här från att rent av bara förvärva och bygga på, så ville man nu bygga ihop och skapa en koncern utifrån det här. Och det ger att jag tror att vi kommer se mer och mer av namnet Forterro även i Sverige som bolag, medan Givs ERP som system kommer givetvis bestå. Men där vill man se ett antal fördelar med just att jobba ihop och inte bara jobba parallellt. Det som är ännu mer intressant i den delen som jag tycker i alla fall är att när man gjorde den strategirevideringen så har man också synat varje bolag och sett vad är det här unika bolagets eller systemets möjligheter. Och där har man varit väldigt tydlig att ja, men Givs borde kunna ha lite mer möjligheter än att om man säger, sitta still i Sverige och om säger, lunka på dem, om vi uttrycker oss så. Utan från ungefär ett år tillbaka så har vi möjlighet att bli lite mer framåtlutade igen. Och så ska vi se vad vi kan göra av Givs egentligen när vi fortsätter framåt. Ja, för det är intressant när vi pratar om det här att Battery då har ju varit ägare i runt 10 års tid. Gärna. Någonting sånt. Och det var nog många i branschen, inklusive vi själva på Perpetnatan, som började undra, men vad är egentligen planen? För vi upplevde det var ganska tyst ifrån Jeeves om vad man ville. Snarare så upplevde vi kanske som att du sa lunka på, ungefär så. Mm. Och ibland kunde vi känna att kanske lunka på nästan nedåt för att vi såg inga signaler. Mm. Nu har Partner Group kommit in i bilden. Vad kommer bli annorlunda med Partner Group? Det är ju alltid väldigt svårt att säga vad som ska bli annorlunda eller vad kommer bli, för det vet vi ju inte förrän vi är där. Men det finns en ganska tydlig ändring i inriktning, i alla fall om vi tittar på GIV som system, eller då bolag i Sverige, i att man vill se lite mer, vad kan vi åstadkomma? Om vi så ökar vår energi och blir lite mer framåtlutade, ja, då är vår bedömning att vi ska kunna ta mer affärer på marknaden. Vi har ett erbjudande som är tillräckligt starkt i dagsläget, bedömer vi. Och den andra delen är att vi har valt att försöka adressera Norden som marknad. Vilket är att vi har nu tagit en ny partner i Norge som heter Axia. Och vi jobbar tillsammans med vår partner i Finland för att se hur vi kan accelerera den utvecklingen också då. Så att en utvidgning av egentligen vår målmarknad geografiskt. Däremot ska vi vara klara på att vi kommer fortsätta hålla oss till tillverkande och distribuerande verksamheter. Det är där vi är starka och gärna i lite mer, vad ska vi säga, komplex setting egentligen då. Men det finns för mig i alla fall som arbetande i Givs en betydligt mer framåtlutad inställning kring vad är det vi ska åstadkomma framåt. Och det är ju både en effekt av Partners Group som sådant givetvis som ägare som om sig tillåter eller köper in på det här. Men också den nya ledning som egentligen klev in med början 2021 med Dean Forbes i spetsen. Att man vill mer och man tänker se till att det händer mer. Så att det ligger både ett utvecklande av den enskilda produkterna, då Givs i vårt fall, såväl som att försöka skapa den här koncernen för att vi ska få ett ordentligt stöd av varandra och egentligen i att vi faktiskt tillhör en ganska stor organisation. Vi har en stabilitet på marknaden och den ska vi nyttja tillsammans för att kunna bli bättre på den lokala marknaden vi har egentligen. Jag tänkte att vi ska beröra det här med partnerskapet igen, för att om jag går tillbaka till de tidigare åren så det är inte så att Givs var unika att jobba med partners, men vid den tidpunkten så var det inte hela marknaden som jobbade med partners, utan det var några som gick partnerledet och Givs var en av dem då som valde att ha en renodlad partnermodell och som jag tror man vågar påstå var en del i att man hade ganska snabb expansion under de första åren, för man fick ganska stora säljkanaler och konsultkapacitet. Sen så var det då som vi sa en förändring 2016 när man drog hem det här igen. Ser vi det framför oss nu att en bredare partnerkanal kan öppna upp sälj och konsultation igen? Jag tror att det är lite som att diskutera kundbehov och systemet. Det börjar ju egentligen med kundbehovet, eller i vårt fall då vad vi tror vi kan åstadkomma på marknaden. Vi tror att vi kan bli större på marknaden. Och då kommer ju frågan direkt kring hur ska vi då kunna förverkliga den delen? Där har vår bedömning nu varit att vi kommer kunna ha nytta av partner i den konstellationen.
Vi tror inte att vi kan bli, om vi ser, ytterligare mer framåtlutade om vi inte väljer den vägen också. Vi ska dock vara tydliga med att vi väljer ju inte bort vår egen organisation. Vi fortsätter att bygga vår leveransorganisation och vår sälj- och marknadsorganisation också. För att just komma åt ett ännu, om vi ser, bättre läge framåt. Men vi tror att partners har en tydlig roll i det här. Och utifrån det har vi också annonserat att ja, men vi kommer öppna, eller vi öppnar, vi har dialog för närvarande med, i steg ett egentligen, tjänstepartners för att se hur de kan bidra in i vår leverans till våra kunder. Men jag törs väl i alla fall säga att det kommer nog bli diskussioner om även försäljningsfrågan. Och det gäller egentligen då såväl Sverige som, om man säger, Finland och Norge, där vi också är aktiva med partners. Men ska vi kunna stötta dem på rätt sätt? Om vi nu har tagit en norsk partner som heter Axia. De är uppstart. Vi hoppas att vi ska sätta en affär eller två innan sommaren. De kommer ju behöva vår hjälp för att realisera det på ett bra sätt. Då måste vi ju ta av vår leveransorganisation för att stötta den egentligen norska delen. Det ger att ja, men här ser vi att vi behöver en bättre flexibilitet och en bättre möjlighet att leverera till våra kunder. Och då tror vi att med ett antal välvalda partners så kommer den situationen bli mycket bättre. Både för oss och för våra kunder. Ja, om vi kopplar ihop det här lite grann med marknaden idag. Och det är alltid svårt att jämföra, tror jag, marknad 80-talet, 90-talet, 2000. Men på något vis, det har ju skett en förändring. Och tar vi starten då, där ni var aktiva från början med 90-talet. Då fanns ju inte ens Microsoft som en konkurrent. Nej. Men varumärkesmässigt, NAV fanns och Axapta fanns, men inte Microsoft som ägare. Och under den period som har gått då sedan slutet av 90-talet fram till nu, så tror jag att åtminstone 5, 6, 7 nya affärsteam har gjort entré på svenska marknaden i den stora klassen. Sen finns det ju de här små med Fortnox och annat. Ser ni annorlunda på konkurrensen idag? Är den lättare, är den svårare, är den detsamma, är den annorlunda? Eller hur betraktar ni er roll kontra konkurrenterna? Står ni på stadiga ben idag, känner ni? Man ska väl aldrig anse sig stå på stadiga ben riktigt, utan det gäller ju att vara på tå. Men jag tror att om vi tittar på marknaden, så är inte den primära förändringen att det finns fler etableringar eller fler ERP-system, utan den primära förändringen är att marknaden som sådan är mogen. Det vill säga, kunderna är ju inne ibland på sitt andra eller tredje affärssystemsbyte. Det är för mig den absolut största skillnaden vi har på marknaden. Sen har de då dessutom fler system att välja på. Och det höll jag på att säga, det kanske är tur för er, för att det är ju goda möjligheter i ert fall. Men där finns ju en brytning i att kunden vet mer, det finns ett större utbud. Och det här gör det svårt, tror jag, ibland. Sen ska man ha klart att många system idag är ju överlappande. Det är väldigt svårt att säga att ja, men vi kan det här och det kan ingen annan. Sen kan man ha ett antal delar som man kanske vill framhålla och säga att det här är vi nog lite bättre på än vad andra är. Vi tycker ju att vi är bättre till exempel på produktion, spårbarhet och ett antal sådana delar. Men visst är konkurrensen svårare idag än vad den var förut. Kan vi sätta ord på det som du nämnde med... Jag håller med om att kunderna har ju ofta haft ett par byten tidigare. Nu har vi ändå haft system sedan 70-80-talet. På vilket sätt utmärker det sig i samband med systembyten eller upphandlingar? Hur märker ni av att kunderna agerar annorlunda idag? Jag tror att det som är svårt för de flesta leverantörerna idag är att den, vad ska jag säga, lägsta godtagbara nivån har ju höjts. Man kommer från ett system med ganska god kapabilitet och funktionalitet i förhållande till de behov man har. Det ger att det är ganska svårt att komma igenom en implementation som är lägre än den nivån. Och det där tror jag vållar en del arbete både här och var. Det ger också ibland att vi får väldigt tunga implementationer. Där man skulle vilja komma egentligen närmare att kunden kan börja med, kan vi säga, en referensimplementation. Där man lär sig hela systemet i grundutförande. Och från det tar nästa kliv. Men kunden har nästan, eller sällan i alla fall, möjlighet att gå i drift på en referensimplementationsnivå. Utan man behöver få, låt säga, sina de här 20% tillgodosedda. Och det är där vi vill lägga jobbet egentligen. Det är lite det här, man kanske inte behöver diskutera alla rutiner och processer i systemet. Utan det gäller ju att hitta vad är unikt för er som bolag.
och lägga krutet där. Och i de andra delarna kanske kunden ska nöja sig med att ja, men det här fungerar, det är helt okej, det är inte så vi har gjort förut, men vi får det att snurra på ett bra sätt. Och så fokusera på det som verkligen är värdeadderande för kunden. 30 år, om vi blickar framåt, om vi försöker att spå lite grann i kulan. Och vi tittar kanske inte 10-15 år framåt, för det är kanske lite för långt i en tid som rör sig fort. Men låt oss blicka 5 år framåt. Vad tror du då att Jeeves har åstadkommit utifrån den förändring och strategi som nu ligger? Eller vad önskar ni uppnå med sig så på en 3-5 års sikt? Ja, men det som jag pratade om, alltså, vi skulle gärna vilja ta lite fler kunder. Vi vill fortsätta öka antalet kunder som kör Jeeves, och vi tror att det finns möjligheter till det. Så att det är den ena delen, att få ett stadigare footprint i den nordiska marknaden och bli sedd som en nordisk aktör egentligen. Då. Den andra delen är ju hela förflyttningen mot molnlösningar på ett eller annat sätt. Där vi tror att om vi tittar 3-5 år framåt, ja, men då kommer vi ha många fler av våra kunder uppe i vårt moln. Det ser vi idag att när det diskuteras uppgradering, uppdatering, då är den frågan ofta uppe. När vår molnlösning kom för första gången för 7-8 år sedan, då var vi före trenden och det var nästan omöjligt att få ut det där på marknaden. Emellan nu kommer frågorna helt naturligt, för att molnet är en del av den verklighet vi lever i idag. Vilket är att då ser vi en förflyttning dit. Men vi tror inte att alla våra kunder kommer komma dit. Framförallt inte till vårt moln. Vi tror att det kommer finnas olika moln. Vi är en specialist. Vi har en fullvärdigt cloud-erbjudande egentligen i vår leverans av ERP. Men det finns ju kunder som har beslut om att vi ska köra i den här molnlösningen eller på det här sättet. Vi vill inte exkludera oss ur det sammanhanget, utan vi bedömer att med den teknik vi har utvecklat så kommer vi kunna stötta en kund som vill lägga sin databas eller sitt data i, låt säga, Azure eller i sin egen driftsmiljö om man är en stor aktör, och ändå få till en ökad automatisering, uppdateringar, övervakningar och sådana bitar via de cloud-delar som vi just har skapat i en hybrid situation, så att det här sitter ihop med vår cloud-lösning totalt sett. Så att vi tror att vi kommer se en mixed mode egentligen framåt då. Så att lite fler kunder, nordisk aktör och fler av de kunder vi har i molnlösningar på ett eller annat sätt. Jag skulle också vilja beröra den internationella delen. Om vi går tillbaka till millenniet och första åren där, så Jeeves gjorde även en internationell expansion vid den tidpunkten och kom ut i ganska många länder. Sen var kanske intrycket från oss som står på andra sidan att någonstans efter att Battery kom in så upplevde vi kanske att man, jag ska inte säga bromsade ner, men på något vis takten var inte lika hög än internationella. Mm. Vill du kommentera liksom det? Alltså, vad är tankarna idag? Ni finns ändå i flera länder utomlands, men ser vi någon fortsatt tillväxt där, eller vad är planen på de bolagen som finns utomlands? Om vi tittar på Battery så, ja, men de hade ju en förvärvsstrategi just kring local footprint, och det var det som var huvudfrågan egentligen. Jeeves har ju fortsatt ett internationellt partnernätverk, men inte särskilt stort. Det vi tittar på just nu är ju Norden som sådant. Vi tror inte att vi kommer erövra världen med Jeeves, och det ligger nog inte i vår ambition att göra. Däremot följer vi gärna med våra kunder ut i världen, där vi kommer ta ett hårdare grepp kring just lokaliseringsfrågor och sådana bitar, för det är ofta det som blir viktigast. Sen tror jag att det här med internationellt partnerled och så vidare, det är ganska många som säger sig ha. Min uppfattning efter de år jag har jobbat i det här, det är ganska få som får det att faktiskt fungera. Att låta någon annan partner i ett annat land ta ansvar för en utrullning som sker från centralt håll, det är väldigt svårt att få en bra balans i. Utan det vi ser är ju att de flesta av våra kunder som rullar ut, ja, men de gör det ju ofta utifrån en centraliserad tanke, det vill säga man vill ha samma system i koncernen. Då går det inte att låta fler partners ha ansvaret. Däremot har jag full respekt när man helt plötsligt behöver support på lokala språk. Man kanske behöver support, om vi säger 24/7, vilket vi än så länge inte erbjuder. Där finns det ett antal delar som är positivt med de här liksom internationella partnerskapen som sådant då. Så att
en mix, men vi kommer inte försöka erövra världen. Vi ska kanske nöja oss med att försöka erövra Norden. Det räcker kanske för den här intervjun i alla fall. Så får vi se vad det blir nästa gång. Vi är på väg att avrunda tidsmässigt. Jag tänkte att jag skulle ge dig en möjlighet att få ge ett budskap till era befintliga kunder. Och så är många har varit med länge och delar lite nyare. Som alltid i branschen så konkurrenter säger olika saker om varandra. Och man kan prata ner varandra och så vidare. Och de som då anser att Jeeves, där har nog tåget gått. Så, vad är ditt budskap idag till de befintliga kunderna och era satsningar framåt? Vad vill du skicka med? Ja, jag skulle säga att tåget fortsätter framåt. Vi är inte kvar på en perrong och vi står ingenstans stilla, utan vi rör oss framåt. Skulle jag säga något till befintliga kunder så är det snarare häng med. Följ med den utveckling som Jeeves levererar. Ta er tiden till att uppdatera, att verkligen nyttja den funktionalitet som systemet har. Det vanligaste anledningen att vi ser att folk lämnar system, och det kanske inte bara Jeeves utan generellt, det är att man inte har tagit sig tiden att just nyttja den flexibilitet som finns och säkerställa att man har ett gott stöd för den verksamhet man vill bedriva. Utan man har låtit det här falla, man gjorde en implementation för 8 år sedan, egen verksamhet har förändrats och så låter man det vara så. Ja, men det kommer ju inte bli bra. Utan där krävs ett arbete mellan leverantören av systemet och brukaren av systemet i hur håller man det här igång? Apropå just att förändringstakten är högre och man behöver så väl det stöd som finns. Så att, nej, häng med. Var med på resan framåt. Var med på molnresa och så vidare. Det kommer komma mer bra saker. Spännande. Då har vi någonting att se fram emot. Ja. Mikael, stort tack för din medverkan. Stort tack för att jag fick komma hit. Och tack till dig som har följt vårt samtal. Håll gärna utkik på vår hemsida, herbertnathan.se. Vi kommer att genomföra fler intervjuer under 2023. Tack för att du har lyssnat.